Då hälsar jag varmt välkomna till det här passet som handlar om ett jämställt transportsystem för att Sverige ska kunna leva upp till målet i Agenda 2030 om att tillhandahålla säkra, ekonomiskt överkomliga, tillgängliga och hållbara transportsystem. Så krävs förstås ett genomgående jämställdhetsperspektiv, annars skulle vi inte varit här. Kvinnor och män idag har det här på olika sätt, man har olika resmönster, så hur kan vi ta hänsyn till det här när vi ska fundera på hur vi ska bygga systemet? Ja, men vi har forskare, vi har experter, vi har praktiker som kan allting om det här. Så ni kommer att få lära er svin mycket. Gud vad bra val det här var. Mm. Ni kanske är småsura för ni inte fick kaffe. För någon konstig anledning har vi inte kaffe i det här huset. Så ska man gå ut i 30 grader kyla. Och det är ju skitkass. Så kan ni göra som mig. Jag snodde frukt och nötter här bakom. Så känner jag att när blodsocker så går ut och så skär frukten ut. Nu har jag öppnat upp fruktskålar och sånt här. Och sen åker jag med tåget så ingen kommer veta vem det var. Nå, i alla fall. Det vi ska prata om här är helt enkelt hur vi kan sträva åt mer jämställt samhälle för att genom att utmana de här stereotypa transportvalen. Jag har åkt ett tåg, det är ju jävligt ostereotypt för övrigt. Per Granqvist heter jag. Jag är journalist med fokus på hållbarhetsfrågor och håller på att titta på det, inte minst ur näringslivsperspektiv. Till vardags är jag redaktör för Väljarskolan som är Sveriges största konto om politik på Instagram och som en del av Vad vi vet, som är ett annat konto som förklarar aktuella händelser och nya perspektiv. Strukturen på just det här passet är att vi först ska få kunskap i form av två föreläsningar och därför reflektera vad vi lärt oss med hjälp av en panel. Jag fattar att det här låter skittråkigt, men det är det inte. Jag lovar. Min uppgift är att se till att talarna håller tiden, håller ämnet och sen får relevanta frågor och att samtalen blir hyggligt rappa. Jag är alltså ganska bra på att avbryta också. Och så ska jag se till att vi håller tiden. Talarna har fått ett visst antal minuter och när de inte håller det så kommer jag göra mitt knep som att jag kommer sitta här. Jag kommer gå upp här och sen kommer jag sakta närma mig så här för att ge dem först onda ögat som ser ut så här. Och sen tackla dem. Och det brukar vara ganska bra för att se till att man håller tiden. Så, och det här säger jag för att ni ska veta vem jag håller på med. För annars ser det ju sjukt konstigt ut. Det förstår jag också. Men låt mig börja med att rama in ämnet som sådant. Kvinnor och män har olika resvanor. Det är fakta. Kvinnor har generellt ett mer miljömässigt hållbara resvanor än män. Och det här ska vi försöka prata om hur ett mer jämställt transportsystem skulle kunna se ut. Hur det kan uppnås och sen det kan också kopplas till miljömässig hållbarhet. Så att några grejer man ska tänka på här också. När vi pratar om transporter så menar vi framförallt persontransporter. Bil, kollektivt olika former, gå eller cykla. Det är det vi snackar mest om här. Och när vi pratar om jämställdhet så har vi ett ganska brett angreppssätt. Det handlar alltså inte mer än att räkna hur många kvinnor respektive män står på bussen. Utan det är ett lite större perspektiv. Hur att man stillar man har brett. Och liksom, jag menar, ni kan alla om jämställdhetspolitiska målen vid det här laget. Ni har varit på konferens i 2 dagar. Jämställd makt och inflytande, ekonomisk jämställdhet, jämfördelning av obetalt hem- och omsorgsarbete, jämställd utbildning, allt det där. Så vad har då transportsystemet för innebörd för de här olika formerna av jämställdhet? Och dessutom ska vi säga att det är viktigt att belysa att män och kvinnor inte är homogena grupper och att fler aspekter kan behöva tittas på. Med detta sagt så har vi en ordentlig disclaimer, men samtidigt ramar vi in ämnet. Jag vill börja med att vi ska lära oss någonting om jämställdhetsintegrering. Och vem är bättre att göra det på än Charlotta Feitel? Hon är ordförande i nätverket Jämställdhet och transportsektor och forskningsansvarig på konsultbolaget VSP. Hon forskar och skriver om det här med jämställdhetsinkludering och integrering i transportplaneringen. Och varit med och tagit fram modeller för att gå från ord till handling. Både en modellmänniska och en människa som gör saker och ting. Och det har hon gjort i massor med olika sammanhang och tittat på det. Hon ska få prata lite mer om det. Men min grej är helt enkelt, ni ska känna att ja, men den här kvinnan, hon vet vad hon snackar om. Välkommen upp. Tack, tack. Att jag står här, det är Banverkets fel. Jag var ny konsult för ganska många år sedan. Jag kom från egentligen miljösidan, jobbade med miljökonsekvensbeskrivningar och skulle göra min första miljökonsekvensbeskrivning för en järnväg. Och då hade Banverket på den tiden en standardchecklista, en innehållsförteckning som vi inte fick avvika från. Och någonstans bland alla så här geologi, vatten, landskap så dök jämställdhet upp. Jag kom från naturvetenskapliga sidan och visste inte riktigt hur jag skulle hantera det här. Så jag ringde min kund och så sa jag hej, det står jämställdhet här, vad ska jag göra? Det är enkelt. Vi har en standardtext man klipper in. Ja, okej. Okay. Ja, vi hade liksom inventerat grodor och massa grejer. Och så fick jag standardtexten och där stod det. Män åker med bil, kvinnor åker med kollektivtrafik. Detta är en järnväg och därför är den jämställd.
Den analysen kändes lite kortfattad eftersom jag nu visste vad alla grodorna mådde i mitt utredningsområde. Samtidigt höll vi på med massa samråd. Det var förra vändan av östlig förbindelse runt Stockholm. Och jag var ju klart mycket yngre än jag är idag. Och de som dök upp på de här samråden, det var män över 65 år. Och jag tänkte så här, men herregud, de är ju döda när det här projektet är klart. Liksom. Vem är det de representerar? Hur får vi allmänheten med i de här processerna och vilka är det som egentligen dyker upp? Så att det var så jag kom in att börja forska och jobba med jämställdhetsfrågor i Trafikverket, eller från början Vägverket och Banverket. Och mycket av det jag kommer att beskriva idag handlar om min och Lena Levins forskning. Och Lena Levin sitter på Väg- och transportforskningsinstitutet. För att det vi upptäcker ganska snabbt är att det finns en hel del anekdotiska evidens. Det är väldigt ofta att man liksom bygger på någonting, man har sett något. Och det är det som gör. Just nu har vi diskuterat på lunchen, feministisk snöröjning. Det handlar om all den här upprördheten. Det är anekdotiska evidens. Det är liksom inte så att det finns en systematisk studie bakom alla dessa artiklar vi ser just nu i tidningar. Så att det kommer mycket så här att det blir lätt att ja, men kvinnor åker mer kollektivtrafik och därför så är det, kör vi bara mer kollektivtrafik så kommer det här bli bättre. Man ser ofta hur vi reser, hur olika grupper reser som en preferens och inte som kanske någonting vi nödgade till. Och också just att hur kvinnor faktiskt reser likställs med vårt behov och inte kanske vad vi har för resurser. Att det kanske finns det handlar ofta om resurser. Vem är resursstark nog att äga en bil? Vem är resursstark nog att äga en elcykel? Det är det handlar om. Det här med makten över sitt resande snarare än preferenser i många sammanhang. Och sen lyfter man ofta det här med att kvinnor reser mer miljövänligt. Och det är sant och eftersom de reser mer kollektivt. Men är det därför vi då... Att istället resonera kring mobilitet, hur olika grupper reser har de, hur deras miljövänlig är deras mobilitet och möjlighet till mobilitet. Så att det är det som jag och Lena och andra har försökt lite grann utmana. Och nätverket då, vi bildades för 18 år sedan ungefär, vi fick ett transportpolitiskt mål för jämställdhet. Och då såg det ut så här. Transportsystemet ska vara jämställt, det vill säga likvärdigt svara mot kvinnors respektive mäns transportbehov. Arbetsformerna, genomförandet och resultaten av transportpolitiken ska medverka till ett jämställt samhälle. Det är omformulerat nu. Nu ligger det inbakat mycket mer i det nuvarande transportpolitiska målet. Men jag tycker nog det här var lite bättre, så att säga. Det var lite tydligare. Men det visar... Att hela transportsystemet ska vara jämställt, alla delar av det, och svara mot våra behov. För vem är det då som är med i det här när vi planerar vägar, järnvägar, gator och annat? Vi har gjort en del forskningsprojekt för det här. Och en del är just det här med samråden. Vilka är det som kommer på våra samråd? Det är ett lite äldre forskningsprojekt som jag och Lena gjorde som heter Jämsam, jämställdhet i samråd. Och där såg vi då att i den studien så det var vägsamråd och då var det med majoritet av män i som deltog. Vi har gjort enkäter, tittat på vad de tjänade, vad de hade för utbildning och så vidare. Och 70% av de som dyker upp för de här samråden har inte barn under 18 år. Man har högre inkomst och högre utbildning än snittet i riket. Jätteofta så var det så att man måste resa till samråden med bil. De ligger ofta på skolor till exempel. Men det finns inte en busstidtabell som klarar 20.00 en onsdag till en skola. Däremot 8.00 på morgonen. Då är det trafikerat till skolan. Så att det var väldigt, alltså, ta sig till samråd krävde bil. Ja, det är ju också vilka är det då som kommer på samråd. Ja, det är ju de som har en bil eller tillgång till bil. Vi hittade också analyserade hur man talar. Vi hittade två grupper. Den första gruppen som pratar på samråd är den så kallade ensamma berättaren. Det är oftast en han. Har en egen agenda. Det är inte alltid tydligt att det är en fråga. Längsta pratar i 5 minuter och 20 sekunder innan det tog slut.
För vi satt och mätte exakt hur mycket de pratade och sen analyserade vi vad de pratade om. Och de här är väldigt lätta att känna igen. Och deras agenda är också väldigt lätt att känna igen. Sen hittar vi den andra gruppen. Det är alltså som ett nätverk av flera berättare som talar och hänger i varandra och återkopplar till varandra. Det är mycket mer subtilt och mycket svårare ibland att hitta deras agenda. Men först trodde vi att de inte hade lika stor makt i samråden, men sen såg vi att deras agenda kunde vara minst lika stark. Men det var mycket svårare för våra projektledare att känna igen vad är de ute efter egentligen. Generellt, de som dyker upp var nöjda ändå med hur det genomfördes. Det här var ett stormötessamråd. Men det är intressant också, större andel, det här var samråd som rörde miljöbalken, och ändå tycker då 21% av männen som dyker upp att miljöfrågorna tog för stort utrymme i ett samråd om miljöbalken. Så att det är också väldigt fascinerande. Och då miljöfrågorna, så att det var också en så här, jaha, vad ska vi prata om då på de här samråden om det inte är det. Så att vi vill bara lyfta det här, att man behöver vara lite uppmärksam när man planerar. Vem är det vi bjuder in och hur kommer de in? Och vår budskap här är också, är det så att vi har ett samråd där vi har 70% av deltagarna är män eller är väldigt äldre, då kanske vi har misslyckats. Vi kanske måste hitta en annan samrådsform. Vi kanske måste på något annat sätt hålla vårt samråd. Och inte bara ticka boxen. Check! Samråd var klart. Då går vi till nästa del i projektet. Vi har också tittat på då, vem är det som vi planerar för? För nu har vi liksom sagt, nu står jag och säger att ja, men det verkar ju då vara männen som dyker upp. Men vem är det då som vi planerar för? Planerarna, när de planerar, hur resonerar man? Vi hade ett projekt med Malmö stad, framtidens kollektivtrafik. Och här hade vi fokusgrupper och intervjuer och dialoger. Och då hade vi både tjänstemän på trafikkontoret, gatukontoret, stadsbyggnadskontoret och Skånetrafiken. Och det var både som sagt politiker och tjänstemän. Och när de resonerar kring, här handlar det om att vi skulle få gå in i framtidens kollektivtrafik, vi skulle försöka få en förflyttning av bilförare in i kollektivtrafiken. Och när vi är på de här mötena så brukar det vanligtvis alltid pratas om kvinnor, så vi var helt fascinerade, man pratar enbart om män på de här intervjuerna. Och när vi börjar analysera det här gänget så hur tjänstemän och de som planerar väljer att liksom ge någon form av form till vilka som reser kollektivt eller vilka som är i transportsystemet, så får vi fram först en grupp som är de problematiska männen. De var ganska lätt att hitta det här i materialet när vi analyserade. Man ger dem också så här attribut som keps, släpper aldrig ratten. Man är ganska raljant mot de här. Man är inte riktigt snäll mot de här männen när man resonerar kring denna grupp av kollektivtrafikresenärer. Den andra gruppen av män som vi också väldigt snabbt hittar i det här materialet, det är den kvalitetsmedvetna mannen. Han är en man vi vill ha in i kollektivtrafiksystemet. Han är inte där för att han inte är närvarande, det är just för att han har lite högre krav. Så här måste vi pimpa spårvagnen så att han vill komma in. Och den gruppen, Emma, det är liksom den som blir på något fokus. Det är de vi ska försöka locka över till vårt system. Vi presenterade det här materialet för Malmö stad på en sån här seminariumkonferens. Och för de här två grupperna hade vi hittat lätt i vårt material. Och sen så på natten så kommer den tredje mannen till mig. Alltså jag skojar inte, jag vaknar och bara, skit också, vi har missat en man i materialet. Och springer ner på frukosten, så hugger jag mina kollegor och säger, hur har jag hittat en man till? Han kom i natten. Och de bara, du är helt knasig liksom. Och det är för att han var så svår att se i materialet. För att det är icke-mannen. För att de som redan befinner sig i kollektivtrafiksystemet ger man hela tiden kvinnliga attribut. Det är så att när de resonerar kring det så är det alltid en kvinna som reser kollektivt. Och då skulle jag mena att Malmö, precis som Stockholm, de här storstäderna i Sverige har alltså nästan en väldigt hög andel män som åker kollektivt. Men ändå så väljer de att formulera kollektivtrafikresenären som en kvinna. När vi gick tillbaka med det här resultatet till tjänstemännen och politiken så säger de så här, ja just jäklar. Så är det. Och det är en man som säger att jag är man, jag är planerare,
Jag åker kollektivt alla dagar och ändå så väljer jag att konstruera kollektivtrafikresenären som en kvinna. Så det med hur vi väljer att konstruera olika trafikantgrupper är jätteviktigt för när vi planerar. Och att vi reflekterar kritiskt över hur vi väljer att konstruera olika grupper. Och det kommer tillbaka till det också, det ni läser just nu kring snöröjning och annat. Var kritiska, hur väljer man att konstruera olika resenärsgrupper i den här debatten som pågår? Och vem vinner på att konstruera vissa grupper på ett visst sätt? För det kan ju också finnas en vinnare i att göra ett val över hur man hela tiden pumpar ut ett budskap att en grupp ser ut på ett visst sätt. Så att det är en del att vi vill liksom ha med det här, att vem är det som vi planerar för och hur väljer. För det blir ju lätt med de här schablonerna då, om man liksom har gjort de här. Man väljer att konstruera resande på det här sättet. Där var det handlar om framtidskollektivtrafik. Det kan ju vara andra, pratar vi andra höghastighetsvägar eller någon annan form av transportsystem, så kan det vara, väljer man kanske på ett annat sätt. En annan sak vi lärde oss ganska snabbt i de här, när vi började forska och jobba med de här frågorna, det var att när vi sa nu ska vi jobba med jämställdhet, det gick liksom ner jalousi i huvudet på hälften av gänget och bara, aj, nu vill jag inte jobba mer. Det blev liksom för mycket. Hur ska jag hantera det här? Och då börjar vi med det här. Att how to eat an elephant. För det är det handlar om. Hur äter man en elefant? Jo, man äter ju en bit i taget. Det kan ta väldigt lång tid. Men äter man en tugga i taget så kommer man faktiskt efter några år ha ätit upp elefanten. Det handlar bara om att göra tuggorna lagom stora. Och på transportsidan, när vi började då, för då hade vi transportpolitiska målet, men man hade liksom inte kopplat det att vi faktiskt hade också jämställdhetspolitiska mål. Så att vad vi har gjort är, och vi vill framföra, är just att vi går på de här våra jämställdhetspolitiska mål och sen operationaliserar dem till att passa transportplaneringen. Så att om vi tar det första då, jämfördelning av makt och inflytande, så säger ju det att kvinnor och män ska ha samma rätt och möjlighet att vara aktiva medborgare och forma villkoren för beslutsfattandet. Ja, när vi jobbar med transportplanering, ja, då kan vi säga att jämfördelning av makt och inflytande mellan kvinnor och män i besluts- och genomförandeprocesser i transportplanering är vårt mål. Och det är det här som vi har också skrivit en handbok, jag och Lena, och vi har hållit på med en ny. Det vi menar är att det enda man kan göra fel här, det är ju att inte börja jobba. Om det blir lite fel i formuleringen är ju värre än att man skiter i helt och hållet. Va? Så att var modiga, börja operationalisera de jämställdhetspolitiska målen så att de fungerar för transportplaneringen. Så att det blir liksom någonting som användbart. Och när vi då gjorde det här, när vi började dela upp det, så kunde vi också säga, förut hade vi 4 mål, nu har vi 6, jag kommer tillbaka och visa alla 6 strax. Jämfördelning av makt och inflytande, ja, vi har ju samråd. Vi kunde ju också säga till kommuner och andra, men ni, inte, alltså, ni jobbar ju, ni räknar huvuden eller kroppar, men det kanske behöver jobba lite längre, men ni jobbar på den i alla fall. Ja, men alltså, det är ganska bra, vi har kommit en bit, då var det lite lättare. Ekonomisk jämställdhet, jämställdning av obetalda omsorgsarbete. Kanske inte jobbar jättebra, men här är ju transportsystemet helt centralt. För det är ju blodomloppet för att få igång de andra på andra politiska arenor, få målen att fungera. Så att de är ju helt centrala. Så där behöver man kanske lägga en del i sin kommunala planering. Mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Där handlar det om att man... Vi har en hel del grupper som inte ens vågar ut i det offentliga rummet av rädsla att bli på något vis påhoppad eller så. Och, medans, så att vi måste göra ett transportsystem som gör att alla vågar vara där. Och ett offentligt rum som gör att alla vågar vara ute. Den här jobbar vi också en hel del med. Det finns mycket arbete kring viadukter, kring buskage, hur man liksom lägger upp vägar, belysning och annat. Även här så kunde vi säga till kommunerna, men ni är ganska bra. Ni har kommit en bit, inte hela vägen, men ni jobbar på det. Sen har vi ju fått 2 till. Jämställd utbildning och jämställd hälsa är 2 ganska nya jämställdhetspolitiska mål vi har. Utbildning, det här, kanske ska säga att det handlar om, ja, vi ser det som att det handlar om förverkligande. Att man har samma möjlighet att förverkliga sig själv. Och här kommer det också in, var har vi även ridskolor, vad har vi andra? Alltså andra sätt att förverkliga sig som också kopplar mot hälsomålet. Hälsomålet, också att transportsystemet, och det är ju transport. Vi släpper ut partiklar och också annat.
Det påverkar ju oss väldigt, väldigt mycket. Vilka grupper, var har vi dagis, var har vi olika skörare grupper i förhållande till vårt transportsystem? Så att det är vårt budskap här, är att jobba med det. Ös på. Är det för svårt att ta alla sex på en gång, ta ett då. År ett. Och då får ta två år två, men liksom börja någonstans. Low hanging fruits, gör vad ni vill, bara ni kör. Och börja bängla runt med dem. Hur kan vi jobba med de här målen? Och då är det så att vi har ju faktiskt haft de här målen ganska länge. Så nu när vi går in i Agenda 2030 så är det så att om ni jämför våra jämställdhetspolitiska mål med mål 5 i Agenda 2030 så ligger de ju där egentligen ganska nära, va? Så att det är också någonting som nu har vi börjat, vi håller precis på med en ny bok, jag och Lena, om just hur man kan operationalisera Agenda 2030, alltså SDG 5, 9 och 11 ihop. Och liksom man sätter ihop dem, för det blir lite också det här av detta följer att. Så att jag tror att här har vi en fördel. Vi har jobbat med jämställdhetspolitiska mål, vi har jobbat med våra miljökvalitetsmål. Så vi har redan varit inne i den här världen, vilket många länder inte har varit förut. Och vänta inte på att någon annan ska operationalisera Agenda 2030-målen. Kör det själv. Så får väl de ta, liksom, lära er av er. Och så får ni justera nästa år då. Men kör igång. Så att det är också en del i det här som vi menar. För vad är det då? Vad kan man använda dem till? Bara ha mål är ju ingen nytta. Utan det handlar om att göra det här systematiskt. Och vad vi har gjort då är att vi har tagit fram en modell som heter jämställdhetskonsekvensbedömning. Och den bygger på den internationella principen för social impact assessment. Och den har en tydlig procedur. Man använder målen som de operationaliserade målen som bedömningsgrunder. Man identifierar och bedömer konsekvenserna av olika handlingsalternativ innan beslut fattas. Man gör inte som Region Dalarna gör nu. Först tog de fram en hel modell, sen gjorde de länstransport och sen gör de en likbesiktning. Det är inte rätt. Vad har man för nytta av den? Att i efterhand när allting är klubbat gör en jämställdhetskonsekvens. Ja, det blir någon form av nulägesbeskrivning till nästa plan. Men det är ju inte liksom, det ska ju vara med och påverka innehållet av planen. Man identifierar förebyggande åtgärder. Okej, det här är negativa konsekvenser. De blir jättestora. Det måste vi ju hantera. Förebyggande åtgärder som går in i planen så man vet vad konsekvenserna av sitt handlande är. Vad det kostar att försöka åtgärda. Och sen följa upp. Blev det som vi hade tänkt oss? Det blir lätt så här. Att jämställdhet blir ett rundningsmärke. Det har vi stött på väldigt många gånger. Vi har stött på... Det händer ganska otippat ofta att någon kontaktar oss och säger hörni, kan ni komma och dra lite jämställdhet? Och jämställdhetsintegrera oss lite grann sådär. Som om vi hade medicin och kunde ge dem piller, liksom, personalen så är de klara. Det är inte en quick fix. Det här är en process som pågår under lång tid. Och det är det vi har sett i Malmö till exempel som börjar då 2006 ungefär. Och där Malmö står idag. Det beror på att det är så långt arbete har pågått. Det måste vara integrerat för att det här ska fungera. Man måste veta vem som ska, att den som gör det är kompetent. Bara för att man är kvinna är inte säkert att man är kompetent på jämställdhet. Det har vi sett jättemånga kommuner särskilt det här vanligt. Att man ger tid och resurser. Som vilket annat teknikområde som helst när man jobbar med samhällsplanering. Att det ska vara integrerat i projektorganisationen, inte vara en silo vid sidan om. Och att man följer ända in i mål. Det tar tid, men det går. Så sammanfattningsvis då. Det finns anledning att utmanas det här cirkelresonemanget. Så när jag hör folk säga att det här är jämställt för därför en järnväg. Säger nej. Vilka? Hur? Nu måste vi göra en analys bakom. När ni hör anekdotiska evidens över olika saker. Var är rapporten och hur har man systematiskt studerat och hade den som gjorde rapporten kompetens att göra den? Det finns skillnader, vilka som deltar, det vet ni ju redan egentligen, men att man också är systematiskt att följa upp det här. Det finns tydliga föreställningar om vad man gör i transportsystemet. Och en är föreställningen och en är att man försöker hitta evidens att det föreställningen är rätt. Men varför gör vi över det här? Jo, men det är för att transportsystemet är en facilitator för att bidra till att uppnå de jämställdhetspolitiska målen och Agenda 2030. Det är det som är grejen. Vi är blodomloppet. Transportsystemet är blodomloppet. Och det handlar om makten över sitt resande. Vem är resursstark eller inte? Vem kan välja? Och hur kan vi få fler att ha ett val över sitt resande? Så jag stannar där.
Tack snälla. Du kan få stanna kvar. Som sagt, jag sa att hon vet vad hon snackar om. Det är jätteroligt att höra dig, för du uttrycker det på ett väldigt roligt och tydligt sätt. Och jag tänkte en grej som slog mig här på så här, så jag sitter och håller på med språk, men jag tyckte det var en liten nyans med jämställd utbildning här, att liksom det ena är att kvinnor och män, flickor och pojkar ska ha samma rättigheter, och det andra är att systemet ska bidra till. Vill den bara för att säga, ja, men det, de har de, jag vet inte fan varför inte kvinnorna här liksom till lite mer framåtlut att systemet ska göra det. Mm. Väldigt som tydligt hur du beskriver det, och ja, man får anteckningarna sen här. Men sen var det liksom också andra grejer jag funderade på, och det var också: vilka jobbar så här idag? Finns det kommuner, städer som är så här, ja, Dalarna ska vi inte titta på. Men finns det någon som är liksom där i framkant? Det finns jättebra kommuner i Dalarna. Det var mest länstransportplanen i Dalarna. En frustration över att de la ner väldigt mycket arbete initialt. Mm. Och jobbade väldigt mycket med frågorna. Och sen blev det ingenting i länstransportplanen. Och sen kommer man på, ja just ja. Och så i efterhand så ska man sprinkla lite jämställdhet. Ja, och då blir det lite så här, men varför då? Och då blir det någon form av att, ja, det här är ett jättebra analysmaterial som finns för nästa plan. Mm. Men någon måste faktiskt då sätta ner foten och säga, nästa gång då kör vi det här på riktigt. Mm. Så att det är väl det, att det finns en del, så det är många kommuner som jobbar bra med det, tycker jag. En utmaning är att det är ofta i projektform. Att man har ett projekt och sen så när projektet är över så får de tjänstemännen eller medarbetarna andra uppgifter, och så försvinner de, och sen så kommer man på några. Men det finns inget institutionellt det finns lärande? Inte, nej, det saknas i många kommuner. Men det finns fantastiskt mycket bra arbete som görs i kommuner. Och de här samordningarna, är det ett val av grupp man gör när man gör dem, skulle du säga? Eller är det just det icke-valet? För man normaliserar ju de här figurerna eller gubbarna och männen som kommer dit och tycker någonting. Är det liksom, har man inte reflekterat över det innan? Tidigare har man inte reflekterat över det. Det kommer mer och mer reflektion, men det är allt för ofta att man låter ett projekt eller projektledningen själv gå in och bestämma. Och då blir det en lista att du ska ticka av att du håller samråd. Ja. Och det finns, har du inte rätt, det är väldigt personberoende, har du inte rätt grupp, alltså projektgrupp, så kanske ingen ställer den frågan. Och då är ju inte, vi kan fortfarande ha 50-50 män och kvinnor i den gruppen, men är ingen av dem som är tränad att reflektera över det här, så nej, kommer det. De ändå säga att boxen var klar. Ja, och så att det handlar om att de känner att nu har vi haft det här samrådet, ska vi ha ett möte till, gud vad besvärligt. Ja, och det finns ju också en rädsla hos vissa grupper för att hålla samråd, för att man är rädd att jag ser ju det som smörjmedlet i processen, och vissa ser det som, eller man kan också se den pådrivande käppen i hjulet, men det jag tycker är faktiskt att den fyller en väldigt viktig funktion, men det är inte alla projektledare som tycker det. Nej, det var nog det jag hade svårast att smälta det där, att har man inte tänkt, det var så konstigt på något vis liksom. Men det du säger då, det är också samtidigt, om det nu hade varit så att kvinnor hade haft samma typ av möjligheter, ekonomiska rättigheter, så hade de varit precis lika ohållbara som männen. Det finns sådana studier som visar att kvinnor som tjänar mer kör mer bil. Så, just det. Så att för det är ofta det handlar om resursstyrka. Och då får man ju också, när vi ska ställa om samhället, måste vi fundera på, alltså vi ska ha jämställd mobilitet. Mm. Men till ett, alltså där vi reser och påverkar klimatet mindre. Ja. Så att, för det mest stöttar mig på, om man ska genomföra en resepolicy i en stor organisation, som har hört det 100 gånger. Ja, men ta inte min tjänstebil. Ja. Fast vad är syftet? Det är inte behovsstyrt, utan nej, det är ju egostyrt. Precis. Det blir svårt att... Ja, supermycket bra tankar. Du ska få komma tillbaka upp senare när vi ska träffa fler panel och prata, ge tillfälle att ställa frågor kanske också. Om vi hinner det. Men nu ska vi prata med Jenny Björstad. För plötsligt så är det ju så att alla cyklar. Eller hur var det nu med att veta om man sitter i en grupp eller inte? Men det gick ju i alla fall på några år att göra med klart klimatfrågan. Och en önskan om att minska trafikstockningar och göra folk friskare. Eller om jag talar för mig själv som en grupp. Att få tillfälle att köpa riktigt dyra prylar. Lite för dyra racingcyklar etc. Men räcker det med infrastruktursatsningar för att få fler att cykla? Det ska vi få svar på nu. Och Jenny Björstad är sociolog, företrädare av organisationen Pedelista, som arbetar med att göra cykling mer attraktivt och tillgängligt för de som inte cyklar idag. Så hon är precis de som ska få folk att börja trampa. Och analysera då på nära håll ett område för att se och identifiera vilka målgrupper som har potential att öka cyklande och sådär. Hon ska få berätta mer om det där och de satsningar hon har varit med om och utrett. Låt oss höra lite mer om ett konkret exempel på hur man kan skapa jämställda transportsystem. Välkommen Jenny. Där sitter du. Tack.
Hej! Hörs jag? Toppen! Ja. Nu ska vi se. Nu ska jag hitta min presentation här också. Jag ska bara klicka fram. Jag tyckte jag såg den där innan. Ska jag avsluta detta? Där. Toppen! Pedalista är ett initiativ. Det är inte en egen ideell organisation, så det inte blir några missförstånd kring det. Det drivs av Living Cities, där jag arbetar, som är ett samhälls- och stadsutvecklingsföretag med fokus på social hållbarhet, och en kommunikationsbyrå som heter Big Words. Resan med Pedalista började för 4 år sedan när Vinnova hade medel utlysta för normkritisk innovation, och vi tillsammans med många andra aktörer började fundera kring cykling och jämställdhet och vem cyklar egentligen och vem gör inte det. Och projektet var då också internationellt, men Pedalista har idag landat i att finnas i, vi arbetar i Sverige. Vad är då Pedalista? Jo, vi ser på cykling som ett verktyg för fler att ta för sig av och kunna röra sig i staden. Vi ser att transportsystemen och cykling är ojämställda idag, som vi hörde innan också. Och genom att arbeta med cykling med ett målgruppsfokus, så tror vi att vi kan öka rörelsefriheten för fler och öka samhällsdeltagandet. Så det är utgångspunkten. Vi har alltså fokus på målgrupper i de cykelsatsningarna som vi gör. Vi tittar förstås på vem som cyklar, men framför allt kanske på vem som inte gör det. Vem når vi inte i det arbetet som redan görs? Vi arbetar i 2 kommuner idag. Det är Botkyrka och Linköping, som redan själva arbetar med infrastruktursatsningar. Utveckla lyxiga cykelvägar och arbeta med bra väglag och belysning och annat. Det vi gör är att komplettera de satsningarna med mjuka och sociala frågor. Som Linköping själv uttrycker, det är att bara för att vi får den här superlyxiga cykellänken nu, så är det inte säkert att folk kommer att börja cykla i högre utsträckning. Och ingången är, som det har varit från början, är att titta på jämställdhetsfrågor och titta på kvinnor och män, men också på andra aspekter av det, och jag kommer komma in på det mer. Arbetsmetoden som vi har utvecklat då är i 3 steg, men det är också i en cirkel. Men övergripande för allt vi gör är egentligen att vi vill direkt komma åt lokala aktörer och invånare som kan vara aktuella att samverka med, men också själva drivande i frågan. De kanske har ett egen intresse. Så utöver kommunen brukar vi alltid i början, som är uppdragsgivare då, brukar vi alltid börja göra en aktörskartläggning för att se vilka andra föreningar och företag och fastighetsbolag som kan vara med och driva frågorna eller titta på dem. Så i analysfasen så försöker vi förstå utmaningen, och i det arbetet har vi också flera gånger tagit hjälp av invånare faktiskt, som har fått göra intervjuer och prata med sina nätverk för att vi ska få in information nära. Sedan arbetar vi fram lösningar som vi vill testa. Vi föreslår åtgärder. Det går till på olika sätt, men en sak vi ofta gör är att vi också tillsammans med lokala aktörer arbetar fram lösningarna, och helst då med målgrupper själva som inte cyklar, för att undersöka vad jag skulle få dig att börja cykla. Sedan testar vi lösningarna, och det här arbetet har egentligen bara pågått under förra året, så vi har testat, men det gör också att när vi har testat det tidigt skede har vi sett att men det här funkar inte så bra, så har vi skruvat lite på det och kommer följa upp en del. Det är också att vara ute på plats och testa och genomföra saker gör också att vi får ytterligare förståelse för kontexten vi rör oss i och kan fortsätta analysen genom att vi pratar med folk som vi stöter på. Och Pedalista, utöver att arbeta med de här 3 stegen, så håller vi också utbildningar och workshops kring cykling och med målgrupps- och inkluderingsfokus. Vår metod är framförallt kvalitativ. Den är ganska arbetsintensiv på det sättet. Vi befinner oss på plats och pratar med folk. Vi har också hela tiden ögat på vilka är det vi inte ser här, och söker aktivt upp platser, till exempel skolan då, för att nå fler. Som företag som kommer ut så här, så är det ju svårt att få förtroende. Så vi på kort tid, och vi har inte heller så mycket tid på oss ofta i våra uppdrag, så vi brukar engagera ungdomar till exempel, ger dem en ersättning för att de själva är med och utför analyser och intervjuer.
Vi arbetar med street service. Vi har också gjort enkätundersökningar på internet, men vi föredrar att gå runt och prata med enkät framför oss, för det ger oss möjligheten att kunna ställa följdfrågor, men också kunna göra enkäter på flera språk än svenska och engelska eller de språken vi själva kan. Så att det är en stor fördel att engagera andra personer, som vi alltid gör då, för att kunna få in så mycket information som möjligt. Vad får vi reda på då? Ja, alltså, det är ju väldigt mycket som kommer fram med det här arbetssättet. Det finns väldigt många orsaker eller anledningar till att folk väljer att cykla och vill cykla. Och mycket handlar om det individuella, att det är praktiskt eller det är det snabbaste sättet eller det är roligt, det är socialt. Och vi pratar ju inte bara om cykling som pendlingsform, utan det kan ju också vara cykling på fritiden, utflyktscykling och så. En sak som är intressant här är att vi ser ju ofta att kommuner kommunicerar cykling ut till sina invånare och medborgare som ett sätt att vara miljövänlig eller uppnå klimatneutrala policies. Och det är väldigt sällan som individer själva nämner miljö och klimat som en anledning till att de cyklar. Vi pratar ju om hinder. Vi pratar ju med dem, vi försöker ju nå dem som inte cyklar. Det i sig är ju en utmaning att fråga någon som inte gör något om varför den inte gör det, om den inte har tänkt på det. Det är också en anledning till de här kvalitativa angreppssätten, att vi kan ställa frågor kring hur ser din morgon ut till exempel, hur ser dina morgonrutiner ut. Då kan det framgå att ja, men jag har ju egentligen en cykel, fast den står längst ner, tre trappor ner i ett förråd som jag har tappat nyckeln till. Och jag måste bära upp den och korridoren är jättetrång. Så på det sättet får vi reda på orsaker till att cyklingen inte sker. En sak som väldigt få säger, nästan ingen tror jag i alla intervjuer jag har varit med om, är att det är för få cykelvägar. Och det är ju det som det satsas väldigt, väldigt mycket på. Däremot så kommer hinder och barriärer upp som rör individen själv. Det kan vara ekonomiska skäl eller hälsomässiga. Cykeln i sig kanske inte fungerar. Jag kanske inte har råd att köpa en cykel. Cykeln kanske inte är bekväm eller inte passar det jag behöver en cykel till om jag skulle ha den. Vi får upp barriärer som rör infrastruktur och stödsystem, vilket kommunen då ju ofta arbetar med. Belysning, bra väglag året om, parkeringsmöjligheter, platsen. Pratas det också ofta om att det kanske är för långt till målpunkten eller för hög stöldrisk, så det är ingen idé att cykla. Samhället i sig är också sådant som rör attityder och normer och beteenden som kommer upp. Om vem som cyklar och vem som inte gör det. Är det coolt eller inte coolt till exempel. Nu kommer jag gå igenom några nedslag bara i vad vi har sett. Här är anledningar, det är frisvar då, kvinnor som har svarat på varför de inte cyklar på en plats. Har ingen cykel men också kan inte cykla, var ett vanligt svar där. Barn och rädsla, vädret och så vidare. Och tittar vi på män i samma kontext, så barn och rädsla finns faktiskt inte med här, däremot skada. Kan inte cykla finns inte heller med. Här är också några ytterligare nedslag som visar på mer än dimensionen genus eller män och kvinnor, som handlar om, vi har pratat med äldre där flera pratar om att de har dålig balans och säger att det är en anledning till att de inte längre vågar cykla, som inte känner till att det finns smidiga trehjulingscyklar för vuxna personer. Stöldrisken är ju vanlig i de områden när vi har arbetat, att det är ingen idé att köpa en ny cykel. Otrygghet kommer också upp. Det här att det är mörkt i en skog i Ryd utanför Linköping eller nära Linköping centrum. Det är bara kvinnor som har sagt det. Och det är alltså ett hinder till att de faktiskt väljer att inte cykla. Cykling för barn är väldigt vanligt när vi pratar med tonåringar och ungdomar. Det är töntigt att cykla när jag blir äldre. Så därför slutar många unga att cykla i de områdena vi har varit. Det är studenterna som cyklar, en annan aspekt av i Linköping, i Ryd, där den här stadsdelen är väldigt indelad i studenter bor på en plats, Människoryd är där flerbostadshusen är och så finns det Villaryd. Och det, där finns en allmän uppfattning om att det bara är studenter som cyklar helt enkelt. Så här kommer vi in på åldersaspekt och bostadsort och trygghetsaspekter och andra saker än bara jämställdhet som råder, sysselsättning dessutom. Vi grävde också vidare i det här att många kvinnor sa att
jag kan inte cykla. Och hittade den här skillnaden bland äldre kvinnor, som är äldre alltså i form av 35 år och äldre, och jämförde det med män i samma grupp, där nästan hälften av kvinnorna inte kan cykla. Det finns fler parametrar i det här, som är att de flesta av de här var födda i andra länder än Sverige och hade aldrig lärt sig att cykla. Och dessutom var det vissa äldre personer då som kände att de inte kunde cykla längre för att man hade haft en skada eller var äldre och inte trodde på sin balans längre och svarade nej på grund av det. Men i arbetet då så har vi, det här är i Botkyrka kommun, där vi identifierade några målgrupper som vi såg var särskilt intressanta att fokusera på, som inte syns på cykelbanan så mycket idag. Kvinnan till vänster är en tonårsperson som precis har då slutat cykla för att det blev töntigt. Och personen i mitten är mellan 20 och 30, har små barn. Den som ansvarar för att lämna och hämta och inhandla mat, alltså därmed behöver göra många stopp längs cykelvägen och, eller längs vägen till sin slutdestination för dagen, och då blir cyklingen krånglig. Och kvinnan till höger är 35 plus personen som inte kan cykla, som vi såg, som att här finns det ju faktiskt mycket att göra. Det var väldigt många som svarade att de skulle vilja lära sig cykla, ska sägas då. Så det vi gör är ju, som angreppssätt är ju att vi, de här resvaneundersökningarna och andra enkäter som gör, som vi, när vi pratade i kommunen med uppdragsgivarna, så visar de ju, det kommer ju väldigt mycket fram om, från cyklister, befintliga cyklister, som har väldigt mycket synpunkter på cykel, väglaget och att inte det fungerar så bra. Men vi försöker ju prata väldigt mycket med och utveckla lösningar tillsammans med de som vi riktar arbetet mot. Och det här är en bild från Linköping då vi fick möjlighet att prata med många tjejer som själva inte cyklade men som hade cyklat som barn, där de arbetade fram lösningar och idéer på hur de själva skulle vilja se det. Och i det här arbetet har vi ju också stor samverkan. Det är väldigt viktigt eftersom vi som sagt inte är kvar på plats särskilt länge, att det får upp ett lokalt engagemang eller där det redan finns engagemang som kan bära det vidare. Så bostadsbolag har vi ofta haft som en viktig aktör. Cykelfrämjandet, Svenska kyrkan och så vidare. Och då kommer det upp dels vad som skulle behövas, men också att man kan diskutera kring vad är faktiskt möjligt. Var är det inte så lång startsträcka? Och då kan det vara att bostadsbolaget har väldigt många cyklar stående som inte används, eller kommunen håller precis på och rensar ur. Och då finns det en massa personer som skulle behöva cyklar. Och då kan man koppla ihop aktörerna på det sättet. Lösningarna som vi då arbetar fram är av många olika slag. Och det rör både infrastrukturen och stödsystemen. Men också andra individuella aspekter av det. Så den här cykelrevolutionen är en rapport som vi överlämnade till Botkyrka kommun, Hallunda, Norsborg, där vi hade arbetat och tagit fram väldigt många olika typer av åtgärdsförslag. Och en del saker är bara att kommunen behöver fixa. Det finns ingen cykelpump i området till exempel. Eller belysningen är för dålig här. Eller parkeringen saknas. I det här fallet var det också centrumaktören som ansvarade för parkeringarna. Och det var många som sa att jag skulle cykla om jag kunde låsa fast min cykel på ett rimligt sätt. Så på det sättet så kan vi lämna över och gå med den här kunskapen vi får in i workshopparna till olika aktörer som därmed kan vara bidragande i att fler cyklar. Vi ordnade med cykelfrämjande cykelkurser för den här målgruppen som inte kunde cykla och ville lära sig. Och vi har också haft fixa din cykel, för väldigt många säger att min cykel funkar inte. Om den skulle börja funka så skulle jag ta den igen. Till exempel punkan är paj eller handbromsen behöver skruvas till lite. Så då utbildade vi ungdomar i enkel cykelfixande och hade en dag i invigning av en ny park där många invånare kom och fixade sina cyklar. Det var allt för mig faktiskt. Jag finns kvar här efteråt om någon har några frågor eller vill ha mer information. Och på pedalista.se finns massa exempel från hela världen faktiskt på hur vi kan jobba med cykling ur olika aspekter. Och jag har några frågor redan nu. Vi applåderar. Ja. Vilket är uppdraget från kommunen? Vad är bakgrunden till det? Är det klimatskäl, är det hälsoskäl eller är det att det är trångt på gatorna?
Alltså att kommunerna satsar på att öka cyklingen, ja, när de kommer till er och reda ut varför vill de att fler, ja, cyklar? Ja, det är egentligen folkhälsa och klimat som nämns. Alltså policy som klimatneutralitet, de vill få fler att cykla. Men också folkhälsoaspekten, det är bra att cykla. I Botkyrka kommun handlar det också om att de har ett väldigt aktivt arbete med inkludering och social hållbarhet och får in det i transportfrågorna eller mobilitetsfrågorna. Där. Men inte att man ska ha mindre cyklar ute i trafiken och farligt och sånt där. För man tänker det skulle vara ett annat skäl. Eller? Det är inte där vi har varit idag. Nej. Där har det faktiskt handlat om att vi vill få fler att cykla och använda våra fina cykelvägar som finns. Och varför bygger vi så mycket cykelvägar då? Är det för att det känns... Det känns kanske bra. Jag tror att det kommer pengar från staten för att bygga cykelvägar också. Ja. Så jag tror att det kanske bara är en idé. Det kanske ni vet mer än ni andra som forskar på det. Men att det är en enkel sak att göra. Att får vi också att resvaneundersökningar, som jag sa, bland de som cyklar idag. De kanske klagar mycket på cykelvägarna. Det har vi själva sett. Att de inte är tillräckligt breda. De är osäkra. Det cykelbanan delas med biltrafiken och det känns osäkert. Och om det är de rösterna vi får in hela tiden så kommer det vara det som påverkar arbetet. Men den stora grejen som jag också tänkte på när jag lyssnade på dig, det är just att gå från att se transportsystem i allmänhet som en aktivitet som sådan, utan som ett verktyg att åstadkomma något annat. Och det är där man måste börja för att hamna rätt. Liksom. Ja, men jättebra, vi kommer att få tillfälle att ställa fler frågor till dig sen. Tack så mycket för nu. Tack. Och nu ska vi smälta det som sagt, så prata om jämställda transportsystem ur några fler perspektiv. Så låt mig välkomna några till upp på scen. Lenita Eriksson, Anna Bergfors och Christian Dymén. Välkomna upp. För ni står här? Ja. Titta vad snälla de ser ut, tänker ni. Men de är smarta också, så låt mig presentera dem. Christian är konsult på Trivector och teknologidoktor inom urbana och regionala studier. Jobbat med massor med projekt på jämställdhet, jämlikhet och social hållbarhet inom både transport och samhällsplanering. Och nu han är riktigt linslusig ut här. Väldigt många fans som plåtar honom här. Sin egen lilla team här kanske. Men han har också ganska bra koll på forskningen i sig som handlar om gränsland mellan feministteori, maskulinitetsteori och hållbarhet i samhällsplanering. Anna Bergfors, hej Anna. Hej. Chef för trafikavdelningen vid stadsbyggnadsförvaltningen i Eskilstuna kommun. Och vi har bjudit in henne för hon kan berätta om kartläggningen som den kommunen har gjort just när det gäller medborgarnas resmönster ur ett jämställdhetsperspektiv. Och Lenita Eriksson är vice ordförande i kommunstyrelsen för Socialdemokraterna här i Luleå och ledamot i regionala kollektivtrafikmyndighetens direktion. Mycket konsonanter här. Och bland dina fokusområden har ju varit just hållbar utveckling, jämställdhet, infrastruktur. Och vi har med henne i rollen som politiker. Jättetydligt. Vi börjar med dig Christian. Du brukar prata om att jämställdhet i transportsektorn är en förutsättning för att nå ett hållbart samhälle och våra klimatmål. Vad menar du med det? Precis, tack så mycket. Jag tänker att det dels handlar om att, som vi har hört tidigare, att kvinnor och män fortfarande idag reser på väldigt olika sätt som påverkar klimatet och hållbarheten. Och jag tror vi hade några siffror på att om alla reste som kvinnor så skulle vi sänka koldioxidutsläppen med 20%. Bara det är ganska mycket. Så det är väl det korta svaret på den frågan. Och hur kommer vi dit? Liksom, är det då bara bättre planering eller finns det andra saker också? Jag tänker att i Sverige har vi ofta en tanke om att staten ska lösa saker, kommunen ska lösa ting. Om bara Luleå kommun kunde planera lite bättre så. Vad kommer det också in, det personliga ansvaret kontra? Precis, jag tror att det handlar dels om... vi har ju dels planeringsprocessen och kommunerna. Och där tittar vi nu på ett forskningsprojekt väldigt intressant där vi tittar på kopplingen mellan representation i kommunerna, alltså bland de tekniska nämnderna, de nämnderna som jobbar med transportfrågor. Och där kan vi faktiskt se att representationen påverkar utfallet, hållbarhetsutfallet. Alltså vi kan kvantitativt se. Men det är inte, den faktorn är inte jättestor, utan det handlar väldigt mycket också om normer. Alltså både feminina och maskulina normer som påverkar alltså bland beslutsfattare och politiker men också tjänstemän i de tekniska nämnderna. Och då är det normer man antagligen är ganska omedveten om, eller? Precis, alltså normer det kan handla om både transportsektorn men stadsutvecklingssektorn har ju haft väldigt manliga normer och det handlar om ett starkt ingenjörstänk, teknik, ekonomi, ekonomisk rationalitet. Att allt ska kunna räknas i kronor och ören, exempelvis.
Kan man se att det är starkare i Sverige än i andra länder, för eftersom vi har varit väldigt förtjusta i att planera saker här? Det är inte precis trevligt i Sverige, men det är praktiskt. Precis, det är det gäster brukar säga, att det är väldigt ordning och reda, praktiskt, men att det är lite tråkigt. Mm. Så absolut kan jag tänka mig att den sociala ingenjörskonsten har nog bidragit delvis till det. Och jag kan också säga att i de tekniska nämnderna så är det, jag tror att vi har två kommuner i Sverige där vi har ett kvinnligt deltagande på över 60%. Så att de allra flesta, 288 kommuner, ligger under 60%. Mm. Och det är ju rätt anmärkningsvärt. Just det. Mm. Anna, berätta om vad ni har gjort i Eskilstuna om kartläggning av resvanor. Ja, såklart. Vi jobbar med resvaneundersökningar som alla kommuner gör för att liksom kartlägga hur reser människor och när och varför. Och är det de man blir på att hoppa på bussen och så ska man förstå? Nej, man gör i och för sig olika slags mätningar, men vi gör det digitalt. Och ett dilemma för oss är att de här resvaneundersökningarna är ganska omfattande och därmed väldigt kostsamma för en kommun. Så vi gör dem inte särskilt ofta. Vi gör dem bara vart femte år, vilket är, enligt min personliga uppfattning, för sällan. Men det är så det ser ut. Och vi tycker väl att vi har väldigt bra koll på hur folk reser och när och varför och vilka och så vidare. Men utifrån det du tog upp, det här med alltså den tekniska världen har ju varit länge och är fortfarande i hög utsträckning manlig. Liksom män planerar för män. Mm. Och den här bilnormen är otroligt, otroligt stark. Sen är det klart att det finns säkert massa med lokala skillnader. Det är väl en sak kanske i en storstad, Stockholm, Göteborg och Malmö. En annan sak i Eskilstuna, Örebro, Linköping och så vidare. Det är skillnader, men det är inte konstigt att det är som det är utifrån hur vi har planerat. Vi har planerat, män har planerat för bilen. Mm. Och ibland när jag är på dåligt humör, när folk frågar vad jag jobbar med, då brukar jag säga att jag jobbar med att hantera motstånd. Mm. För det är det jag gör. Både när jag jobbar utifrån jämställd transportsystem och att förändra bilnormen, alltså att få fler att gå och cykla och åka mer kollektivt, så handlar det om att liksom hantera motstånd. Så då tänker jag mig att du har en situation där det ringer arga män till dig, och när du inte, de tycker att du lyssnar, så ber de få prata med din chef. Japp, och tycker att jag är inkompetent och jag kan inte planera och så vidare och så vidare. Så det finns ju också den delen att hantera det här motståndet. Men hur gör man det då? Är det genom att liksom ha mer av en passivt aggressiv stadsplanering där ni har mer så här betongsuggor och sånt? Japp, den kör vi. Nej, det gör vi naturligtvis. Men hur hanterar man det? Vi pratar ibland i något annat seminarium, pratar man om nudging och pratar om klimatfrågorna och sånt. Alltså hur ser balansgången ut? Det finns ju alltid ett tillfälle att säga, okej, nu tycker allmänheten en massa saker och det ska vi inte bry oss om. För ett uppdrag är ett annat. Alltså det är lätt att, när många twittrar och pratar. Alltså, hur ser ni till att ni ändå håller fokus på att det ska vara bra för många? Ja, vi försöker vara uthålliga. Vi började jobba med jämställdhet på i alla fall stadsbyggnadsförvaltningen i Eskilstuna 2009. Mm. Och då tänkte jag så här, myrsteg är också steg. Just det. Och det är lite så, jag tänkte på det Charlotte också var inne på, utifrån att liksom se det här i en process, ett långsiktigt arbete. Och jag vill bara knyta an till några saker Charlotte tog upp. Jag var lite deprimerad här. För jag hade liksom tänkt berätta så här lite vad vi gör i Eskilstuna för att liksom lyfta jämställdhet i transportsektorn. Och jag kan bara säga att vi gör många av de sakerna man kanske inte borde göra. Dels det här med, som du tog upp, med standardtexten. Den älskar vi. Vi använder standardtexter i alla möjliga barnperspektiv, jämställdhetsperspektiv, miljöperspektiv. Klipper och klistrar helt enkelt. Nu överdriver jag lite, men det är lätt att man hamnar i de här standardtexterna. Att, check, nu har vi pratat om jämställdhet. Mm. För vi har ju med det i ÖP eller i det här gestaltningsprogrammet eller vad det kan vara. Och likaså samråden, där ser vi, det är inget unikt. Det är ju vita medelålders män som bor ofta kanske i välbärgade villaområden som skriker högst. Alltså de som inte har det svårast utifrån trafiksäkerhet och så vidare. Och det här med att vi blir jätteglada när vi har planerat liksom att satsa på gång, cykel och kollektivtrafik. Liksom check, nu har vi planerat för jämställdhet. Och så utifrån det här cirkelresonemanget som Charlotte var inne på. Det är, tyvärr, nu kanske min chef skulle bli jätteledsen om hon hörde mig. Att jag borde kanske stå här och skryta om hur bra vi är. Men vi har en hel del att göra. Mm. Men det är inte heller, alltså, jag tänkte på, det finns ju mycket så här metod...
handböcker, och de är ju fantastiskt bra, hög kvalitet på alla sätt och vis. Men när ska vi få tid att jobba med det här? Det är det som är liksom ibland den kommunala verkligheten, att nej, vi har ingen som kan driva det här. Mm. För att jag har 1000 andra, nu överdrev jag igen, men då, jag har jättemånga andra uppdrag. Så att det är inte helt lätt alla gånger för kommunerna att implementera det här perspektivet. Man får vara ödmjuk för det. Men är det inte, om man bara får flika in, är det inte lite som Charlotta var inne på, man kan välja en grej? Ja. Alltså att det är bättre att välja en sida än ingen sida egentligen. Helt rätt. Ja, och jag vet inte vilken som är den bästa sidan. Nej, och så också betänker jag att både vara medveten om att man gör fel i alla fall det första steget att komma någonstans. Men liksom att se till att man har resurser för just kunskapsinhämtning, plocka nya forskningsrön. Då tänker Lenita, alltså vilket ansvar har politiken för att skapa mer förutsättningar för att kunna tänka mer jämställt i de här sammanhangen? Ett jättestort ansvar. Mm. Och det börjar någonstans, flera var inne på det, med kunskap. Även vi politiker behöver ha kunskap kring hur maktstrukturerna slår på alla områden. Mm. Det är ju så lätt att man tänker jämställdhet väldigt smalt. Mm. När jag kom in i det här politikområdet så tänkte, och ändå har jag varit feminist så länge jag kan minnas, sen jag var liten. Men det var inte så att jag tänkte, hade genusglasögon automatiskt när jag gick in i transportpolitiken. Mm. Utan det har blivit så här aha-upplevelser efterhand. Det är ju lika orättvist och ojämställt här också. Just det. Och den insikten... Du trodde du skulle ta en liten paus. Ja, men lite... Nej, men jag tror inte jag har... Du har massor med kunskap med dig. Liksom. Ja, men det är en insikt som har kommit djupare och djupare. Och allt från bilnorm till planering, snöröjning. Som vi har ju skrattat ganska mycket här i Luleå, kan jag säga. När Stockholm kom in med feministisk snöröjning. Vi har haft en snöröjning på det sättet i 20 år här. Mm. Att vi prioriterar gång- och cykelvägar och aldrig kallar den feministisk. Nej. Så vi kan ju inte ta på oss äran att det har varit på grund av jämställdhet, utan av andra skäl. Men vi har ett jätteviktigt uppgift att själv hålla oss kunniga. Mm. Att se till att vi har personal, walk the talk, kommundirektörer, ledning som förstår jämställdhet även inom transportpolitiken. Och sen avsätta resurser. Otroligt viktigt. Det är lätt att bara säga och vara en sån politiker som, ja, det är klart det är viktigt, men ingenstans i budgeten syns det. Så det är otroligt viktigt. Behöver ni också stöd på något sätt från tjänstepersoner, akademi eller andra delar av samhället för att kunna gå från ord till handling? Ja, nej, men vi behöver ju varann. Mm. Absolut. Och jag är så glad att du lyfter in akademin också. För det är ju en sak att hitta bra i en kommun mellan de styrande politikerna och tjänstepersonerna där. Men det blir så mycket mer fart i det när man tar med akademin. Mm. I Luleå så har vi flera sådana exempel. Till exempel ett projekt som heter Aktiva skoltransporter. Mm. Som har vunnit ett Vinnova-pris, nationellt Vinnova-pris. Vad är det handlar det om? Det handlar om att få barn att... Ja, åh gud, nu önskar jag ju att jag hade projektledaren här. Men att använda AI eller digitaliseringen också och få med barn. Så barnen har via digitalisering utvecklat en app kan man säga, men också en metod för att komma igång och cykla. De cyklar ju året runt, vad jag förstår. Mm. Så det är väldigt framgångsrikt. App, tänker jag. Ja, nej, men det är väldigt framgångsrikt. Och det har varit ett projekt tillsammans kommunen och Luleå Tekniska Universitet. Men har ni berättat för barnen att det här är en del av en hållbar och jämställd kommunpolitik? Ja, när det är dags att rösta så tänker jag påminna dem. Ja, men för jag tänker det är ju en grej, ett tema som vi upp på flera gånger under konferensen. Kanske är det lättare att göra jämställdhet, prata om feminism om man slipper säga ordet jämställdhet och feminism. Man bakar in det lite SDG-era, det står ju här. Liksom, så, alltså att man... Nej, men, och barn, jag tänker jag har sett ibland såna här filmer som snurrar. Alltså barn fattar ju det här, vad som är orättvist ganska snabbt. Mm. Det är klart det är orättvist som brorsan, som nu var inne på någon, det var något tidigare samtal där, när brorsan eller klasskillkamraten får göra någonting, men jag som tjej inte får det. Man behöver inte kalla det feminism, det fattar ju liksom vilket barn som helst att det är djupt orättvist. Mm. Och pratar man då cykling eller så tror jag den orättvisa aspekten är ju lätt att prata om. Barn vill ju gärna tänka på klimatet. Mm. Även om det kanske är så att det inte folk väljer att cykla eller någonting och åka buss på grund av klimatet, som det var någon undersökning, så är det ju ändå många barn och unga som drivs av ett klimattänk. Vad tänker du, Christian, om det? Men när vi pratar om feministisk teori, maskulinitetsteori, är det kanske att börja prata om jämställdhet eller jämlikhet, lika förutsättningar? Är det en nyckel fram?
Jag tror absolut det. Eller duckar vi då för att låtsas som att det inte finns? Liksom, det är den här balansgången. Precis. Alltså, jag pratade med Charlotta tidigare lite om det här med feministisk snöröjning. Och liksom att det var en journalist som kom på det ordet. Och att det kanske är lite olyckligt egentligen. Utan det handlar om en jämställd och jämlik snöröjning. Mm. Alltså att olika grupper ska ha tillgång till transporter och kollektivtrafik och gång och cykel. Mm. Vi jobbar väldigt mycket med mot jämställdhet och jämlikhet som politik när vi konsekvensbedömer olika typer av transportlösningar. Så då använder vi begrepp med jämställdhet och jämlikhet. Och då kan man, precis som Charlotta var inne på, du kan liksom strukturera upp tydligt och det, du har ett mål du ska jobba mot. Det jag tycker är lite deprimerande är ju att vi har, jag tror vi åker i snitt 28 km bil per person och dag nu. Vi behöver ner till 19 2030. Och det är ungefär 30% av befolkningen som reser för mycket. Och det är där vi måste fokusera. Problemet är att de som reser mycket är de som är minst benägna att förändra sig. Så jag tror vi måste också vara försiktiga med att liksom få ut budskapet att alla behöver förändras. Nej, det stämmer inte, utan det är vissa grupper. Och där... Ja, hur gör man med shaming och blaming? Tänker jag också, Nita. Nej, men jag vill spinna vidare på med jämlikhet. För jag tror att det är viktigt att börja någonstans där. För då kommer man ju åt till exempel bilnormen, om man problematiserar den. Mm. Det kan ju, alltså, om det var löneutveckling, om alla män och kvinnor hade samma ekonomiska förutsättningar, så var vi inne på att då skulle nog förmodligen lika många kvinnor köra bil. Men det skulle ju ändå inte lösa klimatproblemen. Nej. Så att på det sättet hänger det ihop. Men, och tänker man utifrån ett jämlikhetsperspektiv, rättvisa, då går det att problematisera. Då kan orättvisor mellan kvinnor och män påverka. Men det är också viktigt att ha, alltså, maktstrukturerna med i det hela. För jag tänker just att inom socialdemokratin, när ni pratar om feminism och jämlikhet, så är det ju just från den orättvise. Ni påminner ju om att vi har hållit på med det här i 100 år, nästan varje gång. Liksom. Mm. Alltså, då blir det en del av någonting, att det inte känns som någon ny påfund. Nej, precis. Jag skulle vilja säga en annan sak, nu kanske jag hoppar lite vidare, men någonting annat som jag tycker har varit framgångsrikt i Luleå och tror är framgångsrikt, eller det är många som har sagt det igår och idag, det är att jobba systematiskt. Så att det inte är så att ja, men nu har vi den här politiken och förändras, utan att jobba med jämställdhetsintegrering som metod tror jag är otroligt bra. Och att det också får genomlysa även transportpolitiken. Att man ska redovisa all data, vad heter det? Uppdelad statistik. Att man ska ha span på stereotypa bilder, som någon var inne på, att var det pedalist? Alltså, nej, men var inne på det där med att det är bussresenären en kvinna. Och hela tiden och jobbar man med jämställdhetsintegrering som metod också. Om man har en av de här värderingarna som styr med mål, och du har budgeterat med pengar, men sen har du också jämställdhetsintegrering som metod, då kommer vi långt, tror jag. Ja, jag håller med. Det är en jätteviktig aspekt att ha det här strukturerade och systematiserade arbetssättet. Och någon som frågar efter resultaten sen. För om jag är jättebra på att jobba systematiskt och strukturerat, då är det ju trevligt om någon frågar, typ min chef eller våra nämnd och så vidare. Att, hur går det? Hur långt har ni kommit? Och där har vi lite att göra. Har du då ett ansvar kanske då att börja delegera uppåt? För det tycker jag är underutnyttjat. Ja, jag var inte insatt i att man kunde delegera upp. Jo, man delegerar upp. Jag kan inte, jag måste ha direktiv. Och sen så fick man upp också här. Så kan man föreslå direktiv också. Ja. Men ytterligare perspektiv då, att det räcker ju inte med det här strategiska arbetet. Jag tänkte på det här citatet, kulturer äter strategier till frukost. Ja, just det. Det är också... Ja. Alltså, vi kan ha 1000 dokument och det spelar ingen roll om det finns en kultur som inte... bejakar det. Nej, men, och en kultur, får jag hoppa in? Jag tänker när du säger delegera uppåt. Jag får vatten på min kvarn. Jag har inte använt just det uttrycket. Men ibland när tjänstepersoner har kommit och sagt, ja, men vi har inte pengar till det där. Du kan inte bara komma med en sak till, vi hinner inte. Ja, men då får du komma tillbaka och säga, hur mycket pengar behöver ni för att kunna göra det? Är det en eller två personer till? Eller är det ökad? Ja, vad är det? Ja, men det, så jag skulle också önska att det blev automatiskt så att det kom när politiken vill någonting. Att vara lite jobbig uppåt. Ja, men det krävs så här mycket pengar. Ja, då får man ju hjälpa till att prioritera. Och säga, ja, men jag tror på mer den här lite sådär. Det ligger uppåt, jag tyckte om det. Jag tänkte på det du, Lenita, var inne på tidigare. Ja. Och även Charlotta har pratat lite om det med resursfördelningen och att det påverkar väldigt mycket hur vi reser och så. Det är sant, men vi behöver nog också
tänker jag, nyansera. Alltså att man kan se att det finns stora värderingsskillnader också. Ja. Statliga myndigheten Trafikanalys gjorde en intressant undersökning där man kunde se att även i familjer med två bilar så väljer kvinnan i hushållet ändå kollektivtrafik och mannen... Man kör båda bilarna på något oklart. Men att det är viktigt att, så att vi inte bara fastnar i det här med resurser, även om det är en viktig aspekt. Och även att kvinnor som flyttar till storstäder förändrar sitt beteende i större utsträckning än män. Alltså de börjar åka mer kollektivt. Så att jag tror vi behöver titta på de aspekterna också, värderingsfrågorna. Mm. Och förändra... Hur gör man det då? Oj... Med kunskap. Jag tänker sådär, nu lärde jag mig någonting nytt. Det var ytterligare kunskap. Och de här resvanundersökningarna som du pratar om. Vi gör också den vart femte år för att de är omfattande och dyra. Men den information som vi ändå får, den kunskap vi får, den är ju väldigt viktig. Och genom forskning och så. Så att, mobility management, nudging, alltså att man jobbar på de frågorna också. Och inte bara infrastrukturen som det var Jenny du var inne på tidigare. Och så tänker jag också på den, alltså vi måste också komma ihåg att vi är svenskar och då tänker vi att staten ska lösa allting. Att vi också inte bara kan lämna över allting till någon annan. Liksom. Men jag sitter med massa kunskap om klimatet och jag flyger ju inte längre och jag äter inte kött längre. För att det gör ibland när det är jobbigt, ibland när det inte alls jobbigt. Liksom. Mm. Men också för att prova. Och där är jag liksom mycket för det egna ansvaret. Så vi inte bara ska säga att någon annan ska... Annars hamnar vi i något förbud. Och... Men där kan vi från ändå kommun hjälpa till. Vi har projekt som vintertrampare till exempel. Mm. Som vi hade förra vintern. Och vi har det, Anja tittar på Anja. Och, vi har det i år igen. Och jag fick vara med. Då tänker jag att det är ett helårsprojekt med tanke på hur kallt det är. Nej, men det är jag. Men det cyklar folk fast det är minus 25. Det är helt sjukt. Jag var vintertrampare första året. För de ville väl ha med en politiker så. Och jag var nog den som cyklade minst. Jag cyklade två gånger den vintern. Men jag kunde ju bara det där levande beviset på att jag har cykeln tre trappor ner i garaget bakom två betongdörrar liksom, hemma. Så att, och hitta de där hindren och hur hela resan perspektivet. Men om du bara cyklar två gånger så... Förlåt. Du är ett ganska kast gott exempel. Precis. Det finns också någonting det här med liksom, det bästa måste vara det goda fin. Gjorde du inte varenda dag? Nej, men två gånger väl bättre än ingenting. Jag tycker så. Men jag upptäckte också, apropå, nu pratar vi mycket cykel, men vad ska jag säga, hållbart jämställdhet i resande, det är ju inte bara cykel. Och då handlar det också om att gå. Hur enkelt är det att gå? För det upptäckte jag, för mig personligen blev ju en konsekvens att jag går mycket mer. För jag upptäckte ju hur nära det var när jag cyklade. Va, är det inte längre? Men om jag, okej, det är jobbigt med cykeln, men om jag går slipper jag ju skrapa rutan på bilen och jag slipper leta parkering. Så jag går mycket mer nu. Vi ber Charlotta och Jenny komma upp och join oss i diskussionen. Jag är intresserad av att höra vad Charlotta tänker när hon hör diskussionen. Om det är något som kom nytt för dig också eller någonting som du tycker vi har missat och så. Jag tänker ställa samma fråga till Jenny. Det är väl inte min avsikt att göra er ledsna idag. Men det är alltså, så att det är väl så här att om det här seminariet får effekter i hela Eskilstuna, det blir fantastiskt. Det kan inte de andra sidan vägen säga. Det som egentligen jag vill, och som ni lyfter också, det är att man har, istället för att vi går på anekdotiska bevis, istället för att vi går när vi jobbar med samhällsplanering, att alla får tycka till i den här frågan. Det kan vara fascinerande dagar i ett infrastrukturprojekt där det skulle ju inte falla mig in att tala om exakt var muttern ska sitta på en bro. Men brogänget kan lugnt prata jämställdhet som de vill. Så att det är liksom att man behöver ha, de som gör det här behöver ha kompetens och resurser. Och också att man gör det systematiskt och ställer de här frågorna kring vem vinner och vem förlorar. Istället för bara göra via anekdoter. Det är väl det. Så att, det är en, och det är ju det ni har också. Och testa då. Vad händer när man cyklar? Vad blir problemen? Och utvärdera det. Okej, hur ska vi skruva det då? Så att vi skruvar och som konflikträdd svensk, vad ska jag då säga i sådana möten? Alltså, ska jag då säga så här... Låter ju jättebra. Var har du läst det någonstans? Har du fakta på det? Är det liksom den där, mina klassiska journalistinflexen? Det gör vi ju i andra sammanhang. Vi skulle ju aldrig acceptera andra teknikområden Jag känner att den här bron kommer hålla. Det är helt absurt. Starkt också. Vissa, hur man kan tycka, allmänt tyckande också att alla får tycka om vissa frågor medan andra säger men det är uppenbart att det finns liksom bronormer och annat. Och eftersom vi har bronormer kan vi väl ha jämställdhetsnormer in. Det, vad är för skillnad? Och vi har ju dem, det är nämligen de jämställdhetspolitiska målen. Jenny, vad tänker du?
Jag tänker att vi behöver ha med oss när vi planerar vad vi än gör, vilka resultat som kommer ut från undersökningen, vad vi gör. Vem är det här för? Vilka kvinnor och vilka män och de andra som inte identifierar sig som kvinnor och män? Att alltid ha det tänket med för att uppnå jämställdhetspolitiska mål. Och också Agenda 2030-målen och arbeta för inkludering och mänskliga rättigheter. Och sen, som Charlotta säger, gör någonting. Prova, våga prova, gör någonting. Gör något litet och se hur det går istället för att sitta fast bakom strategier och analyser och inte göra någonting alls. Det är... Kanske låtsas som att någonting är mer av en pilot än att det själva verket är. Liksom. Ja, det skulle man kunna göra för att prova och fortsätta samla in kunskap i det fallet. Då. Och sen tålamod. Det tar väldigt lång tid att ändra beteenden och attityder och normer. Mm. Och det utmanar makt, så det kommer också möta väldigt mycket motstånd. Men ha tålamod. Bra, vi ska öppna upp för om någon har frågor. Här har vi en fråga. Jag ska se om du ska få en mikrofon så kommer här så att du hörs. Så om du... Här har vi en. Så säg vad du heter i förnamn. Vi struntar var ni kommer ifrån. Det vill jag inte säga det. Men ställ en kort fråga. Jo, jag kommer från Luleå. Jag har cyklat hit igår idag. Igår borde jag ha klätt mig tätare, förstår jag. Men det är mer kanske ett tips. Va? Jag sitter ju i en kommunal nämnd också. Jag satt förra mandatperioden. Och där hade man som regel att vid varje beslut så... lägger man till efter beslutet att det här kommer att bidra till kommunens jämställdhetspolitiska mål respektive inte bidra och så vidare. Det var som regel alltså. Och då får man ju liksom en systematik i det man gör på det viset. Sen har jag en fråga också. Liksom det här problematiska männen, vem var det som pratade om dem? Det var jag som sa det. Ja, just det. Jag upplever ju ofta liksom i... både kommunstyrelse och kommunfullmäktige att de är överrepresenterade i de här församlingarna, och varje gång en liten gatstump ska liksom bli bilfri så kommer alla hindren liksom att tona upp sig först i debatten liksom. När vi la om kollektivtrafiken exempelvis för 15 år sedan, då var det ju jättestora problem, men en vecka efteråt så var det inga problem alls. Har ni några bra recept? Det intressanta var att i den ena studien var ju att det var ju tjänstemännen och politiken själva som valde att konstruera i just den kontexten i det projektet sina resenärer på det sättet. Så att varje nytt projekt kommer ju man konstruera dem på olika sätt. Men det andra är just det här med vilka man då låter komma med på samråden. För är det så att man kör de här traditionella stormötena, då är det ju de som dyker upp. Och då självklart kommer det då upplevas som att de frågorna de lyfter som kommer bli det som blir ett inspel. Och då kanske man måste också fundera, kan vi jobba med öppna hus eller andra samrådsformer så vi får de andra perspektiven också. Att man inte nöjer sig med det mötet. För att de andra sakerna vi har sett i de här studierna vi har intervjuat också, det är ju att de som kommer på de här stormötena och som pratar där, de har ofta en erfarenhet av att prata inför folk. För det, du ska stå bland 100 personer med mikrofon, det är inte givet. Liksom. Man har kanske, och erfarenheten kan komma från att man var i elevrådet, fackföreningen eller idrottsföreningen. Och då vet man också hur spelreglerna går till. Man har en ordförande, man har en talarordning. Har du inte den erfarenheten med dig, då vem kliver in i ett rum där det finns 100 personer med okända och sen ställer sig och pratar. Och du kan inte spelreglerna. Det är liksom statistiskt sett är det ganska långt. Va? Och då blir det... Så att just jobba med andra samrådsformer. Och då kommer man också få de här andra perspektiven. Vi tycker det här kollektivtrafikomläggningen är bra. Jag skulle vilja... Jag är för den. Jag skulle bara... Jag har de här behoven. Utifrån mina erfarenheter. Istället för, så att man samlar in fler erfarenheter. Som man sen gör om till behov. Ja, och utöver samråd eller öppna hus som alternativ faktiskt också söka sig till platser. Jätteviktigt. Men jag tänker att det du uttrycker nu är egentligen lösningen, att du och kanske dina kollegor har gjort den här analysen, att du uppser att vilka är det som faktiskt är här på mötet? Varför är det alltid de här rösterna som får mest plats? Så jag tänker, ni har ju lösningen där. Att veta om det och sen tänka, men hur kommer vi åt de här andra grupperna? Då är det ut och prata. Men jag tycker du verkar vara lösningen. Bertil är ofta det. Men ett exempel är ju, vi gjorde en sommargata i Luleå. En liten snutt
då utanför Systembolaget, det kanske var mindre lämpligt, men det var ju kul att testa. Och då blev det ju såklart på Facebook jättemycket kommentarer. Och nu ska man inte totalt generalisera, men det var en tydlig, liksom, kvinnorna tyckte det var ändå bra, männen tyckte det var fruktansvärt. Mm. Och till och med att det blev en del kvinnor som började säga, men ni gubbar, ni män, det blev nästan lite så här. Och det var intressant att se. Men det blev också en del av, det är ju en del av inputen in. Det blev ju också information in. Att följa Facebookflödena på de olika, både på Luleås Facebook-sida och det som skrevs. Och det har ju våra tjänstepersoner gjort också. De har ju följt och tankat av lite grann kommentarer som har kommit där. Men jag satt tidigare som ordförande för stadsbyggnadsnämnden och tänkte, nu vill vi göra bättre medborgardialoger. Så det var ju ett, jag bjuder på det här nu. Lite bättre. Ja, men vi i inbjudan visar att det är okej för barn att komma. Att vi har ett lekrum med liksom pennor och sådär. Så vi hade ju då ballonger, tror jag vi hade. Men fortfarande i en kommunal lokal utanför, nej, bussarna kanske gick, men jag är inte säker. Det kom ju 11 män. Alltså, jag tror inte en enda kvinna. Och inga barn. Och inga barn. Men det var ju som ett försök. Jag tänker, där har vi ett jobb att göra. Ja. Och man ska ju inte överhuvudtaget kanske bjuda in på det. Men i mitt jobb så möter man mycket om näthat och folk som hör av sig. Liksom. Och det gäller att veta vilka man ska ignorera. Ja. För de som är nöjda är ju ofta tysta. Mm. Det är svårare att förstå hur många de är. Eller liksom som du berättar om att identifiera så här. Vilka är inte här? Mm. Det är ju skitsvårt, de är ju inte här. Nej. Det är ju sådär, den typen av liksom omvänd analys är jätteknepigt, tänker jag också. Vi har en fråga till här. Ja, jag har en fråga när det gäller, jag upplever att det är väldigt mycket stadsfokus i hela det här passet. Och det vore intressant att ta del av också hur ni resonerar kring de som bor på landsbygden. Det är ju många, både män och kvinnor och flickor och pojkar som faktiskt bor där. Mm. Och både när det gäller insatser i små samhällen där bil oftast är en nödvändighet, men man skulle säkert kunna göra en hel del för att stärka cykling exempelvis, och också själva transportsystemet mellan de här mindre samhällena och staden. Hur resonerar ni kring det? Liksom, vad skulle man kunna göra för insatser där? Cykelvägar byggs väl sällan om det är som 2 eller 3 mil utanför stan eller mer, men det kan ju finnas en del som faktiskt kan tänka sig att cykla. Jättebra poäng. Tar du? Jättebra fråga. Vad kul att den kom upp. Jag tänker att det vi har sett i vissa undersökningar, om man tittar på resvanundersökningar, en potential som finns på landsbygd, det är att de här väldigt korta resorna väljer människor att göra med bil. Alltså jag har pratat 2 till 3, säg 2 kilometers bilresor, medan i en storstad så i högre utsträckning så cyklar man och går den här sträckan. Där tror jag man skulle kunna göra mycket. Och då är det nog mycket en infrastrukturfråga. Att se till att det finns, att man inte behöver gå mitt i den här stora vägen, mitt i vintern med all snö. Utan att det finns möjlighet att ta sig de här korta sträckorna. Mm. Sen långa sträckor, självklart ska man ju kunna ta bilen då. Och det, vi kan ju inte bannlysa bilen överallt. Den fyller en viktig funktion också. Absolut. Jag tänker också att det är ju det som är också en utmaning. Att det inte alltid görs en analys. Utan att, ja men det här funkar i Stockholm, då skickar vi ut det på Bollnäs. Det är liksom, så är det ju inte. Och det här med cykling är ju också en sån fråga. Att Stockholm befinner sig i ett läge att de idag driver så hårt cykelfrågan. Det blir ju kapacitetsbrist helt enkelt. Vi har kapacitetsbrist i kollektivtrafiken, i tunnelbanan. Och vi har det i gatunätet. Vad gör vi då? Ja, vi måste få folk att cykla och gå. Men alltså det problemet, kapacitetsbrist har vi ju inte alls i alla andra orter. Och då kan det finnas andra argument för att man vill cykla. Så att man måste göra en analys. Vad är problemet och hur ska vi lösa det? Mm. Och där kommer ju också vem är det som formulerar problemet. Vi har haft en del diskussioner kring nattstopp och bussar och annat. Att liksom, det är jättebra på vissa ställen, men det kan inte vara så att vi skickar och säger att ja, men den här sträckan ska vi ha nattstopp, och så vet vi inte varför. Jo, men det var politiken som bestämde att vi skulle ha nattstopp. Ja, men var är problemet? Ja, men det har vi inte haft. Vi bara tyckte det var sexigt med en nattstoppsbuss. Liksom. För att vinna ett val. Och sådana här diskussioner om att liksom, vem har formulerat problemet och vad är problemet. Och att man jobbar med den och sen gör analysen. Vad blir konsekvenserna av vårt handlande? Jag tänkte också att det intermodala perspektivet har vi inte haft med, att man byter från ett till ett annat. I Stockholm får du absolut inte ta med dig cykel någonstans. För cyklar så hatar du all annan trafik.
Men i Köpenhamn, där har man ju med cykel överallt, liksom, på bussar och på tåg och allting. Men i Sverige, här i Stockholm har vi gjort liksom, du kanske både är icke-man och icke-cyklist. Jag tänkte på två saker kopplat till landsbygd. Det ena är att det är en annan orättvisa. Och det är ju en där vi inte har kommit, vi har kommit nästan längre i jämställdhet om man säger så här. Men den här centrum-periferifrågan, där har vi ju inte kommit långt. Och jag tror att en del av de strömningar vi ser på det politiska landskapet handlar ju också om det, att vi inte riktigt hanterar det på ett bra sätt. Jag som är i stan, jag åker alltid ut till någonting. Mm. Jag åker inte in till Antnäs, Motsund, alltså byanamnen här. Alltså det finns någonting där som vi behöver jobba med. Det är väl en sak. Det är likadant, men man har inte dammglasögonen alltid på sig. Och det behöver vi inse, att vi är lite som fast i det, centrum-periferi. Och koppla det till någon form av jämlikhetsideal. Men sen rent konkret, om man tar en kommun, då är det ju statligt ansvar. Alltså kommunen har ett ansvar i det som, jag vet inte exakt, men det finns någon gräns ritad på något sätt. Där man säger som inte alltid är kommun, det är inte kommungränsen, utan det är något annat. Mm. Det här är Trafikverkets ansvar. Mm. Och det är så hemskt varenda gång när medborgare, några bybor, hör av sig till mig. Och du vet, jag klart, nej, men det är inte mitt ansvar. Det är ju hemskt att behöva säga det. Samtidigt så bör man ju hantera det på något sätt och kanske hjälpa till att vara då kommunmedborgarnas röst mot staten. Mm. Och där tror jag också vi kan göra lite mer. Alltså från Luleå vi har försökt och det tror jag också ännu viktigare. Där finns en potential framåt. Nu ser vi i nationella transportplanen att någonting har hänt vad gäller cykling. Visst är det så? Ni som kanske ännu kunde göra det. Så att mera pengar till cykling, stadsnära cykling. Och länsplanerna också, så det går väl i rätt riktning. Men där känner jag också att ni, där har ju ni också en möjlighet att också ställa frågor i samband med infrastrukturplanering från Trafikverkets sida. Att ställa den frågan, kan ni redovisa för oss hur män och kvinnor eller hur jämställt det här är? Så att ni frågar efter det. Till Trafikverket. Där är ju svajar ju lite på hur bra man är på att redovisa vilka som gynnas och missgynnas av olika infrastrukturinvesteringar. Och den nationella planen är en katastrof. Ja. Vad det gäller att de inte gjorde den i jämställdhetsanalys. Okay. Vi ska börja runda av här. Jag tänkte just i motsvarande länsplanerna, det är ju en stark lobbyverksamhet från alla kommuner. Mm. När vi har gjort bedömningar av hur påverkas olika grupper av människor av alla objekt som föreslås, så är det de resurssvaga får generellt mindre. Mm. Så det är jättebra om ni då, som Charlotta säger, bollar tillbaka frågan. Där. Tack snälla för många och intressanta och faktiskt också roliga perspektiv på detta svåra ämne. En tack till er, en stor applåd. Som tack så skänker vi en gåva till Coalition for the Abolition of Prostitution, som är en internationell organisation som arbetar mot prostitution, sexuell exploatering och människohandel. Så ni får det och känner att ni har bidragit där, och så slipper ni tygkassa. Ja. Tack så mycket.